찾아왔겠지. Hallå allihopa, det är Random Star. Tänkte köra en gameplay, MV2, som ni ser. Ja, Team Deathmatch. Ja. Hoppas vi inte kommer in mitt i gamen nu då, för då blir det inte ens så långt. Team Deathmatch. Let's do this. In the lead. Yeah.
about. Oh, för jag kan sluta kasta flash. Oh, yeah.